sång som ingen radio spelar, en sång som bara du förstår. Ett sätt att minnas nåda tiden, en enkel sång. Klappa, tagning. Ska vi rulla? Jag klappar. Vi skippar alla dubbelrefräng på slutet. Vi kör bara en refräng och så... Att det var en av våra bästa dagar. Punkt, punkt, en, två, tre, fyra, dräng. Nu ska vi göra en skiva. Börjar i nästa... På tisdag börjar vi spela in. Bottengubben är god här. Vi kör! Vilka musiker ska du ha med dig? Ja, jag kommer att jobba med Ola Gustafsson på gitarr. Han är väldigt, väldigt duktig. Han kommer att spela massa olika stränginstrument, hoppas jag. Stefan Folkelid som var med för. Kommer att spela på sin flygel och piano. David Nyström kommer att spela orgel och andra klaviaturinstrument. Sen har vi Jerker Odelholm på bas och Andreas Dahlbeck på trummor. Och det är de som är med i det vi kallar session, i grunden, som lägger så att säga, där, och så sjunger jag då. Och så är vi i Decibelstudio från och med tisdag och du är välkommen att komma dit och filma. Flera av de här musikerna har du inte jobbat med förut. Nej, det stämmer. Men jag har ju hört dem spela, de är duktiga, de är bra. Vi har träffats och vi har så här, jag har spelat upp låtar och visat. Det känns bra så sett. Är någon producent? Ja, det är väl Per Lindholm kommer att vara med som producent. Ronny Lahti kommer att vara med som producent, han som är också tekniker. Jag kommer väl att fungera som någon producent eftersom jag har idéer kring låtarna och jag vill att de ska låta. De här texterna skrivs för att man ska höra musiken samtidigt. De där har jag printat ut för att jag ska med i studion. Det här är en låt, första låt som får upp här heter Våra bästa dagar. Förtexten, för jag kan naturligtvis inte mina egna texter om jag inte har dem. Du var pirat, jag var bandit. Vi skulle aldrig stå till svars. Här är en skål i billig whisky. I varsitt skitigt tandborstglas. Vi låg i sängen i ditt rum. Jag minns att luften var så vit. Inte en själ som visste var vi var. Var bara vi som hittade dit. Och det var en av våra bästa dagar. Vi var två godtrogna barfota barn. Vi hade... Ja, så är det. Hur ska den låta? Vad är du ute efter? Ja, den här kände, nej, det var också en sak när jag skrev de här låtarna att jag tänkte att nu ska jag inte försöka gå över någon sorts å efter vatten att uppfinna hjulet igen eller hitta på något sätt att skriva. Jag tänkte nu skriver jag låtar och låter det som Lemarck-låtar så får du göra det. Och den här låter väldigt mycket som en Lemarck-låt. Till och med jag har det. Så här då, David. Ja, men jag tänker att skitsamma, jag skriver låtar som jag vill skriva dem. Om jag tycker att åh, det där låter ju väldigt... Vad fan är det för fel på att det låter Lemarck om det? Ja, men det är ju ändå jag som är Peter Lemarck, så någon måste ju få skriva de låtarna. Så, eller hur? Ja, så det, du ska hitta...
du ska få de här musikerna att låta som du, de andra gjort förr. Nej, det tror jag inte. Det tror jag att det är det som är kul när man går in i studion, att då händer ju saker. Någon tillför någonting och någon drar, alltså då, det är ju det som är spännande. Är det för dansbandet att ha Ride på refrängen? Jag gillar ju det. Det blir liksom någonting händer. Så det inte bara går som clockwork. Det då. Ja. Vad gjorde jag? Ingenting. Okej. Okay. Det... Clockwork. Vi kan pröva. Ja. Det finns ju hela den här processen av att göra skiva. Så det finns ju väldigt många olika kreativa hållplatser. Dels när jag får idén till en låt. Och sen när jag väl skriver låten. Och sen när man spelar in den i studion. Så händer det saker som ändrar. Flyttar sig lite grann sådär och ändrar lite perspektiven. David, kör loss lite. Alltså, det behöver inte vara lite formellt i början så här. Sen så liksom, det är bara grooven är där så att säga va. Och den här tonen. Ja, men fan, vi bara köra här. Vill du spela in va? Det är klart. Jag ska räkna in så kommer jag. Du var pirat, jag var bandit. Vi skulle aldrig stå till svars. Höjde en skål i billig whisky. Du var sitt skit i tandborstglas. Människor som lyssnar på texterna, alla har sin egen bild av vad de hör. Målar upp sin egen lilla värld i det de hör. Om de nu lyssnar på texterna, det är många som inte lyssnar på texter. Men jag tycker, skönt sväng. Kanske inte mina låtar. Skönt sväng, men skönt lugn. Vi var två godtrogna barfota barn. Vi sa vi hade hela livet kvar. Som en självklarhet så uppenbart. Tänk på det ibland så när jag skriver, vissa låtar som jag skriver, har jag ingen aning om vad de handlar om när jag skriver dem. Det är det första sen efteråt jag tyckte, jaha. Ja, det här. Undrar vad det här är. Och sen tar det ett tag innan jag förstår vad det handlar om själv. Det är liksom bara ord som sammanfogas. Och jag kanske gillar melodin eller ackordföljden mer än jag gillar de sammanfogade orden på något vis. Men sen upptäcker jag att it makes sense. Det betyder någonting i alla fall. Jag ville höra det från dig. Vi gjorde inget speciellt. Jag har slutat att tänka sådär att nu ska jag skapa någonting som jag inte har gjort förut. Alltså någon helt ny genre eller sådär. Det kommer ju alltid nya intryck. Det gör ju. Nya saker som... Jag försöker att utmana mig själv och överraska mig själv. Men jag vet att jag kommer inte att skapa någon ny sorts musikstil eller vara någon innovatör. Den tiden, det tog gick ju för ett tag sedan. Vi var ett trotsigt och troskyldigt par. Vi visste inte ens att detta var en av våra allra bästa dagar. Det här med att vi blir äldre, det är ju skönt. Men frågan är, har vi mindre att berätta om eller har vi annat att berätta om? Har du annat att berätta om? Ja, mindre att berätta om tror jag inte. Jag tror att det är annat att berätta om, självklart. Men jag skriver inga texter som handlar om tonårsförälskelser, för det är inte där jag är i livet. Så mycket snabbare var dag. De här sångerna handlar om förlust, saknad, sorg och också om att acceptera. Att acceptera att så här är det, så här blev det. Och det är någonting man inte kan skriva när man är 25. Så uppenbar. Ja, det var en av våra bästa dagar. Vi var ett trotsigt och troskyldigt par. Vi visste inte ens att detta var en av våra allra bästa dagar. Ja, jag hade feeling, vad ni? Ja, vi körde det. Det kommer inte. Är du nervös? Jag var det. Nu idag känns det inte så nervöst. Jag har varit lite nervös. Mest så här den vanliga nojan att
att man ska bli hes och förlora rösten och sådär. Jag vet att det här är bra låtar. Så det är ju inget egentligen att... Det är bara att köra på. Och du tänker kosta på dig att ändå jobba också på ett kanske numera ovanligt dyrt. Ja. Du jobbar session, alltså du jobbar... Spelar live. Ja. Ja, precis. Nej, och det, så är det ju. De flesta skivproduktioner som görs idag, svenska, även utländska antar jag, vet inte. Då är det ju dataprogram, Pro Tools eller vad det är, och så spelar man in. De trummor som kan sitta i en annan världsdel och lägga på sina trummor efteråt till ett klicktrack. Och sången läggs på 3 månader efter allt annat är där, så att säga. Det är som jag alltid hävdat att musik ska byggas utav glädje. Musik handlar ju om kommunikation, att man kommunicerar med varandra. Ja. Och när jag sjunger tillsammans med bandet och bandet spelar tillsammans, alla lyssnar lyhört efter varandra och spelar med varandra. Och även om inte det kanske hörs av ett, ska vi säga, otränat öra, så är jag 100% säker på att det känns när man lyssnar. Att det här sitter ihop på ett annat vis, att det finns en... Det lever. Jo. Och då får man köpa om det är någon liten flärper eller någon liten ton som sticker iväg och sådär. Det är bara charmigt, tycker jag. Nätterna går och när allt jag kan göra är ligga och höra på regn mot ett rostigt tak. Och dessa tankar som virvlar runt hjärtats tomma dok. Som någon slags radiokanal där det tjattras dygnet runt. Där ligger en ensam tablett, men den har inte någon räddning kvar att ge. Jag kan bara vänta och vänta. Jag vet vad timmarna går. Dessa särskilt långsamma timmar utan små. Jag började skriva de här låtarna för drygt ett år sedan. Alltså vårvintern 2011. Och det var väl mest för att dels har jag gått igenom en massa saker. Jag fick cancer 2009 på hösten. En god vän gick bort 2009, sjönk på hans begravning. En annan god vän gick bort 2010, jag sjönk på hans begravning. Det är de enda gig jag gör nu med begravningar. Och sen kände jag efter cancern, det är ju någonting jag lever med. Att det är 10 år sedan jag måste gå och kontrollera mig. Nu är det en gång i halvåret och under 10 år som jag ska kontrollera att det inte kommer tillbaka. Så det inte finns någon liten envis jävla elak cell som lever rövare. Och det är så mycket som har förändrats efter behandlingen av cancersjukdomen. Mycket som dels mentalt, många existentiella frågor som ställs på sin spets verkligen så här, va? Så det fanns en hel del att skriva om. Så jag skönt att det är så otajt det här verbet. Tack. Och så gick jag väl här hemma och kände att jag måste göra någonting. Alltså det bästa sättet att hålla sig på något vis... hålla demonerna borta och hålla sig... förutom gå promenader så är det ju att jobba faktiskt. Eller göra någonting man tycker är kul. Och mitt jobb är att skriva låtar. Jag tycker väl att jag har blivit rätt bra på det. Efter alla år. Så jag satte igång och nu ska jag skriva låtar. Vad ska jag skriva om? Ja, jag får skriva om det jag har varit med om. Fått cancer. Behandlats. Jag menar, nu mår jag bra. Jag har fått behandling som gör att
att det förhoppningsvis är borta, men det vet du inte på 10 år. Två goda vänner som hade på port, så att det fanns saker att skriva om. Jag har ditt nummer i min röda bok. Jag har ditt nummer kvar. Försökt att ringa både natt och dag, men jag får inte något svar. En sorts spänn efter varje pipsignal. Nu ringer aldrig tillbaks. Det är så mycket jag vill fråga dig. Han inte riktigt pratar klart. Finns det ett Memphis i himlen? Finns det ett Graceland i det blå? Där du sitter vid hans högra sida. Jukeboxen är på. Och så fortsätter vi. Jag har ditt nummer i min röda bok. Jag har ditt nummer kvar. Ju äldre du blir, känner du att du har ett annat lugn i berättandet? Känner att du allt mindre och mindre bryr dig om vad... Ja, ja, ja. Eller hur? Ja, ja, visst, absolut. Är inte det skönt? Det är skönt. Dels så är det så att jag tycker i alla fall att jag blir bättre på att skriva sånger ju äldre jag blir. Mm. Ju mer träning jag har fått och så vidare. Så här, jag är lättare att kunna sålla ut det som är kast än vad jag hade förr. Finns det ett Memphis i himlen? Finns det ett Graceland i det blå? Har du annars tappat något? Lyssnar du fortfarande på din egen musik eller andras musik med samma... Nej. Uppfyllda av den, eller är de tillbaka? Ja, till viss del. Men jag kan nog säga att den där känslan när man var 20-25 och hörde en skiva för första gången och kände att oh, wow, den här kommer förändra mitt liv. Det här är något helt nytt, jag har aldrig hört någon liknande förut. Från och med nu kommer jag vara någon annan. Den känslan av att lyssna på musik har inte fått det på väldigt, väldigt länge. Många år, alltså. Den känslan tror jag att man får längre. Men jag lyssnar ju på musik, men jag gillar att lyssna på musik. Det är mitt intresse, jag gillar musik. Jag gillar att se på film också. Låt mig kunna förstå. Finns det ett Memphis i himlen? Finns det ett Graceland i det blå? Någon sån här rockstjärnemiljonär har du kanske aldrig varit. Men lik förbannat så måste det vara skillnad i... Och en viss oro, eller hur? Jag tänker inte på det så mycket. Inte när jag jobbar, det kan jag inte sitta och tänka på. Det handlar mer om formatet. Jag tänker fortfarande i albumformat. Som en helhet. Att det är ett album. Att jag, redan nu, innan vi ens har spelat in en ton och jag vet hur det kommer att låta, så är redan bestämt mig för vad som ska inleda albumet och avsluta albumet. Och det är trist att jag är en av de dinosaurierna som lever i den här villfarelsen om album, eftersom med streamad musik, Spotify eller vad det är, eller nedladdad musik, iTunes eller vad det nu kan vara, så går ju människor och laddar ner eller streamar låt för låt och plockar russinen ur kakan, eller på så här, med sina favoriter från varje album. Mm. För mig är det fortfarande ett album, där artisten, låtskrivaren har försökt uttrycka någonting som håller ihop. Jag skrev väl ett 20-tal låtar här. Och så har jag plockat ut 12-13 stycken och så har jag spelat in. De har ju valt ut just för att de ska höra ihop både, vi kallar det, låter ju pretentiöst, men lite tematiskt, textmässigt och även musikaliskt. Så det finns, de ska kunna komplettera varandra på en skiva. Och en låt ska kunna följas av en annan och så vidare. Att det inte blir så här stora brott i albumet. Okay. Du, sista versen, den tysta versen. Jag sjunger ordet ord. Mm. Jag kanske gjorde det så att det distar lite. Kolla det bara. Kommer det. Så många vackra ord. Det distar väl inte, men det är någon sorts... Kan man godkänna det? Ja, tycker jag. Det är en bra nu. Tycker du det är lite konstigt att det är gratis, att din musik inte ska, att du bara laddar ner den, och tycker du det är märkligt? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Jag förstår det. Det tycker jag, för det är ett himla jobb bakom att göra
skivor. Och det kostar ju pengar. Hur många vänder är det när jag börjar sjunga? Vet jag faktiskt inte. Det bestämmer du, Peter. Ja, vi gör så. Jag bestämmer det. Ja. Jag börjar sjunga när jag tycker jag känner. Någon gång kan vi gå på feeling. Mellan det här och det där. Svag doft av fyllning. Nej, men den här, det är tre låtar igen, tre olika, och sen jag tänkte man spelar in på det viset som tre låtar som man sen klipper ihop till en låt. Jag tycker det är en intressant idé att jobba så. Någon sorts medleytänkande eller triptyk då. Försök säga det. Triptyk. Triptyk. En rosa loj med blekvitt tak. Det är vid sommar solig dag. En fyraåring sitter där bak. Har ingen aning om vad han ska. Kan jag ta bort gitarren eller blir klafffel då? Precis, nu sitter jag här plötsligt. Va? Och nu är jag här. Och jag går här och ställer gitarren här. Och idag. Nu är jag här och nu är jag här. Ja, du är en allvarlig jävel. Ja, välkommen till Helmi Hansson. Idag har vi den kända poeten Ulf Hansson här. Ja, precis. Du ska läsa en av dina nyskrivna dikter här för oss i... programmet. Möt mig i mörkret, kom klädd i din sol. Och det där har du stulit. Jag känner igen det från en Peter Lemark-låt. Möt mig i mörkret, kom klädd i din sorg. Möt mig i skuggorna på mitt hjärtas torg. Från mitt hjärtas torg har en älskande sänds i exil. I en landsflykt så långt, långt bort, flera hundra mil. Vid mitt hjärtas torg finns en brunn strax intill. Där flera år av det allt är fritt. Att tanka ner från... Just det, du tankar ner. Jag glömde. Mm. Förlåt. Så att jag använder det som jag vill. Okej. Okay. Fri luft i Sverige. Ja. Precis. Luften. Så har jag det på jobbet. den här. Gråta som en kar. Mm. Säg något om den. Gråta som en kar. Ja, nej, men den handlar väl om... vad handlar den om? Ja, den handlar om mig. Du är ett skadeskjutet djur, men alla säger du haft tur. Du undrar bara hur. Som en stympad skamlig hund, det gick så fort bara en stund. Allt föll ihop på en sekund. På ett enda ögonblick blev det här livet som du fick. Och det du haft var inte ditt. Och sorgen sköljde efterhand som i vågor ibland, som aldrig når sin strand. Men bortom speglarna och röken finns det inget mer än mörker. Ingenting blir som det en gång var. Lär dig gråta som en karl. Ingenstans den du var finns inte längre kvar. Du måste gråta som en karl.
snön som faller utanför. Fråga. Tänk på det här med sånt som händer en, som går inte går att smita ifrån. Man förlorar vänner som du pratat om, och man drabbas sjukdomar och annat. Så finns det de som menar att ja, men det är någon mening med det. Det är väl någon sorts överlevnadsstrategi egentligen. Men det här med att jag drabbades av cancer. Ja, det finns ju människor som kan säga att man ser det som en gåva. Jag ser det inte som en gåva. Ingenting gott har kommit ur att jag fick cancer. Jag är oerhört tacksam och glad att jag är vid liv. Men alltså, det är ingen gåva. Det tycker jag inte. Jag hade heller varit utan det. Och det här med plötsligt kan jag uppskatta varje dag mycket mer och se färgerna starkare och luften är klarare och allt det där. Nej, det är som vanligt. Det är bara att jag har drabbats av cancer. Jag ser det som, okej, det har hänt. Och sen så är det en annan sak att man måste, det gäller väl allting. Vissa saker kan man inte ändra på. Nu är det så här, nu blir det så här. Så det är bara att lära sig, jag får lära mig att acceptera det här. Jag får lära mig att acceptera att det är så, jag får lära mig att acceptera att leva med de konsekvenser av den här sjukdomen. Har det ändå gett det något annorlunda, någon ödmjukhet eller uppenbarligen tacksamhet självklart, men... Jo, men jag är klart jag är glad att jag lever. Det är väl en... De flesta människor har väl den drivkraften kvar, överlevnadsinstinkten. Så det är klart att jag är jätteglad för det. Men hade ju hellre varit utan det, kan jag säga. Ja. Lär dig gråta som en karl. Sen, det handlar om mina känslor, mina tankar kring cancer. Och det är lite trist att behöva säga det, för då är redan de som inte tänker på det när de hör den här låten, då har redan liksom sänkt låten lite grann. Förstår du? Eller? Eller? Har vi bara en låt kvar? Ja. Är det sant? Den där sista låten då? Den stryker vi, därför att den är för bra. Ja, okej. Okay. Alltså, det är för bra. Jag frågar inte efter det. Det är Peter som är en pådrivare av rang. Så är det ju. Jag tror inte någon av oss har spelat in så här för någonsin faktiskt. Jag tror inte det här. Så har vi skivet klart. Tre låtar klara. Det bara, kör vi tre imorgon. Baksida imorgon. Plattan har gått jävligt snabbt. Tempo är bra. Hinner man inte tänka så mycket. Onödigt. Lagom snabbt. Det har blivit bra alltså. Lite så här Dylan 65-66. Wow. Är tanken. Nej, men det är underbart. Alltså, det blir ju bra. Och det går ju fort och det är ju bra på alla sätt. Du har jobbat med Peter förut. Du är van vid högt tempo. Ja, fast det här är inte högt. Det är inte högt tempo, men vi är väldigt bra och effektiva. Och vi har hittat varandra sådär. Alltså fan, 3 gronder om dagen. Hur mycket brukar ni sätta? Jag har inte varit i studion sedan 2007, men vad brukar man sätta i vanliga fall? En och en halv, kanske två. Men vi är inte lika kräsna, så det här går det fortare. Nej, inte så riktigt. Nej, det här är bara en mellanplatta. 3 låtar per dag. Första dagen var ju riggningsdag, tisdags. Det började väl vid 3. Och hemma vid 6 hade hunnit sätta 3 låtar. Och live med sång och allting. Och göra lite pålägg också. Eller alla pålägg gjorde. Vad är det annorlunda nu med det här med Peter? Att han är på hela tiden. Vanligtvis så vill man ju ha lite tid, prata lite. Alla är inte klart? Ja. Men man hinner inte prata. Jag skrev en låt igår. Perfekt. Vad fan skulle jag göra? Jag är gräsänkling. Jag hade ingen öl, ingen vin hemma. Det var inget på tvn. Inget vin. Ja, men sen skrev jag en liten låt, så gjorde jag en snabb demo med bara zoom-micken på trampåret. Det här är inget högt tempo, men det är ovanligt när man sätter 3 låtar på en dag. Men det är inte samma sak som högt tempo.
högt tempo, då det tolkar jag som att då är liksom en hård arbetsbelastning och man sliter liksom hjärnet för att hinna klart. Det har varit jättesoft. Vi har kommit hem tidigare än vad det var planerat och vi kunde ta sovmorgon idag. Ni två, svårt men bra. Lediga från idag. Ni får hänga kvar här om ni vill. Om ni vill. Inte en chans. Chapp! Jag räknar ut att vi var i session i studio 4,5 dag. Då räknar jag den här riggningsdagen som en halv dag, för då kom vi inte igång förrän vid 2. 13 låtar. Live. Hela bandet, sång och även en del pålägg. Och det måste väl vara något sorts rekord. Eller i och för sig, Beatles gjorde ju sin första Please Please Me på en dag. Så vad sitter jag och skryter om? En sång som ingen radio spelar är ju en kaxig titel om den blir en hit på radio. Vad sen? Jag vill dig inget illa. Är du lite orolig att det gått för snabbt? Alltså förstår du, kommer du hem? Jo, det kan man vara, det kan jag vara. Att, för jag är ju sådär när jag är ju väldigt intensiv när jag är igång. Jag kan ju, du vet, när jag är hemma och inget händer, eller jag skriver låtar, då går ju vardagen. Jag älskar ju vardagen. Jag behöver rutiner. Jag behöver det här. Gå upp en viss tid, äta lunch klockan 12. Annars ballar jag ut. Jag får ont i magen. men så är det. Man blir gammal. Rutiner är ett väldigt bra sätt att liksom ha någonting att hålla sig. Ja. Och då går ju dagarna, man cirklar på och man gör det man ska göra och det ena och det tredje och så skriver lite låtar och sådär. Men sen när vi jobbar så här som i studion, då blir det ju tempo som är som en tonåring. Men det är ju kul också. Och jag, i och med att jag är inte med i något band och har inte, mitt jobb är ju ett ensamt jobb. Så det är ju när vi spelar ihop som man får utlopp för det sociala umgänget. Den, ja. Vad kommer hända med den i studion, tror du? Vi kommer att ta upp tempot på den, det vet jag. Ja. Det kommer vi göra. Är det någon här som är verkligen upptempo? Så är det någon riktig danshit? Så jag sa Ulf så här. Den här skivan handlar om förlust, jo. Sorg, saknad. Mm. En partyplatta med andra ord. Det här är en sång som ingen radio spelar. En sång som ingen annan har. Rätt ur ett hjärta till ett hjärta. På en frekvens där ingen stör. Men din vara, som, du, är du lite avundsjuk på att inte ha ett jobb att gå till? Nej. Är det skönt? Ja, alltså det som är så fantastiskt skönt och ett privilegium som jag är så seriöst alltså, ödmjuk inför är detta att jag faktiskt för det mesta själv styr min tid. Mm. Och kan bestämma i vilken ordning jag vill göra saker och när jag ska göra det. Alltså det är ett sånt privilegium som inte är klokt. Jag är oerhört ödmjukt tacksam för faktiskt, det är skönt. Jag ger dig en sång som ingen radio spelar. En sång som ingen annan har. Vissa låtar har jag ju så att säga i huvudet redan klart för mig. Lite grann i alla fall, eller en del väldigt mycket. hur det ska vara. Eller vad som ska hända med dem. Och då, jag har så här idéer om blås. Gärna bläckblås. Och då är det en kille som också är från Trollhättan från början som heter Bebbe Risenfors. Som bor i Skåne. Så tänkte jag, vi åker ner till honom så får han förgylla de här grunderna med vad han nu råkar hitta på för någonting. Vad han har för instrument. Egentligen skulle jag vilja ha haft det på refrängerna, men nu tänker jag den här versen skulle du kunna komma in på lite svar efter första halvan. Jag tror man skulle göra en under den versen, ja. På lite andra ställen,
så finns det faktiskt en ofrälsad människa som bara inte kan låta bli att spela lite grann. Okay. Alltså det, han är inte helig på något sätt, det är ganska rått. Men han kan inte hålla sig. Peter och jag har faktiskt aldrig spelat ihop. Han försökte få med mig i sitt band på, vad blir det, alltså 70-talets slut. Peter Fransson band alltså, det är. Men nu hade jag lite annat för mig, nu var jag inne på jazz och sånt där och ville inte spela sån musik. Så vi hade spelat ihop. Men ska han ingå i ensemblen eller ska han vara liksom, han ingår i ensemblen men går sina egna vägar eller? Ja exakt, jag tänkte det, att det skulle vara någon slags förtappad jävel. Ja, ja. Fast liksom kanske på gränsen till att se see the light. Ja, ja, men han är liksom bara en, han kommer haltande från närmsta bar. Ja. Och råkar snubbla in. På Frälsningsarmens ja. Kontor. Så tänkte jag. Vi spelade på samma ställen fast vi träffades liksom aldrig. Så vi umgicks inte, vi var inte kompisar. Han kom ju från så här jazzhållet och jag hade det här Peter Fransson band som spelade någon sorts soul punk eller vad, jag vet inte någonting. Där jag for runt som ett jehu i svarta skinnbyxor av plast. Och han var med i Trollhättans kakafoniker och spelade, ja, du hör ju på namnet, någon sorts fria sådana slag. Det här blir så att folk kommer att ansöka medlemskap i kyrkor runt om i Sverige. Men sen så har vi ju en gemensam bekant, en av mina allra bästa vänner, Thomas. Duktig trummis för övrigt, som spelar med på Jag ska gå hel och rar en gång i tiden. Närmare gränsen. Och så har jag pratat med Bebbe, vi träffades faktiskt på Lennarts begravning, Lennart Persson. Som, där jag sjunger om min känsla av förlust och tomhet efter Lennart i den här låten Memphis i himlen. På begravningen träffade jag Bebbe och då sa vi måste ju jobba ihop, vi måste ju spela ihop någon gång. Varför har inte det hänt? Vi går in på vers 2 så kan jag visa sen var du ska in. Bebbe? Ja. Ganska formellt tycker jag man ska hålla den där killen. Och kom in där efter i första halvan av andra versen. Kom in efter första halvan där. Och så blommen om kvällen. Och sen så bara. Och sen kommer brygga och sen kommer första refrängen. Ja. Ja, vi testar på. Har du bra vad det är vi lurar? Vill ha mer? Han är ju sån här multi-instrumentalist och en sån här människa som är så genommusikalisk att du sätter liksom en, jag inte vet, jag kan spela på de här knapparna antagligen och få det att låta kanonbra. Ett instrument i handen han lär sig på 2 minuter. Han är fantastisk på att spela bläckblås och sånt där, det har jag hört. Så vi pratar så får han vara sin egen blåsorkester plus det att när vi, jag och Ronny då, som är producent och tekniker, när vi åker ner dit, då har man ju tillgång till alla Bebbes instrument. Så då kan man titta, vad är det där för någonting? Ser ut som kinesiskt. Det låter så här. Ja, men gör det. Ja. En bofink eller storlommen om kvällen. Ja, det finns en evig sanning som är dold här ibland skuggorna, bland lingon, ljung och sly i dessa sjöars stilla blanka vatten. Under lindars skira lövverk. Det här är min kyrka, min egen helgedom. Det här är mitt tempel, där allting är så nära, ingen människas egendom. Det är min egen helgedom. Det är min kyrka. Förbi knotiga tallar. Här är det så många som giddrar som tycker det är bra att lämna det här. Kornetten är lite, jag undrar om den är min kyrka eller vad det är. Men det kanske går att göra. Det kanske är fint som sagt. Det är en tant. Ja, visst. Allting är så nära. Ingen människas egendom. Det är min egen helgedom. Det är min kyrka.
Bebbe har lirat med Tom Waits bland annat också. Mm. Ann-Sofie von Otter. Gösta Trappan Stigelius. Elvis Costello. De här... Dompan. De här... Kurt Knaset. Fricks. Hela knasgänget. Tre Knas. Om man då ska jämföra Tom Waits och Elvis Costello och Peter Mark så är det ju... Det de har definitivt gemensamt är att de liksom... De vet vart det är de vill. De har någon slags idé om hur den här sången ska, vad det, hur berättelsen ska berättas. Och så ger de sig inte förrän de kommer dit. Oavsett om det kommer någon flashy kid och spelar snabbt på gitarren så... glöm det. Utan liksom det, historien ska berättas och det... Ja, jag tror man måste ha några år på nacken för att liksom klara av att hålla det, hålla idén. Alltså är det innerligheten alltså i hos deras musik, att de är så, alla tre faktiskt. Elvis Costello kanske har en snyggare rustning på sig, men de är väldigt sårbara människor alltså, egentligen. Det går bra. Mm. Vad gör bra? Ja. Nästa instrument. Yes. Det blir påskafton och påskdagen vi jobbar. Och sen så när jag kommer hem så har vi en eller två dagar i studion för att lägga på stråkkvartett. Nej, du håller kvar på en. Ja. Går du att få den en oktav ner, tror du? Det är gott. Okej. Det blir bra. Någon bandfeeling, även om ni har trivs och gjort en bra stämning där, men du pekar med hela handen hela tiden och du bara så här, spring, kör. Ja, men det, vet du varför? Nej. Det är mitt namn som står på skivan. Mm. Så det är jag som hålls ansvarig för hur skivan låter. Så enkelt är det. Och sen ibland när han får feeling, den här killen som spelar, så det liksom blir det så här dubbel. Han är på hela tiden. Det är både bra och dåligt, tror jag. Faktiskt. You win some, you lose some. Det är fruktansvärt att Jordi på i fonden. Ja, det är så här, va? Jag spelar vänsterhänt och jag får ju... Okej. Du kan inte den. Det är nog, jag tror att det har lite med så här Trollhättan att göra. Att någonstans det där att... någon arbetsmoral. Inte sitta och slösa bort dyrbar studiotid på att sitta och jamma eller flumma liksom så där. Utan in och jobba. Nu har vi det här att göra och nu gör vi det. Älsklingsgubben, jag tycker du har gjort så jättefint. Du vore jätteskönt när du la en lantuskigt här. Det är samma stil. Ja, det kan jag göra. Det vore jättemysigt. Härligt. Det repar ju inte ens. Nej. Det hinner man ju inte. Victor Repa, absolut. Då har vi bara en tagning så får vi vara klart sen. Fruktansvärt. Vilken press. Jag borde ju ha OB-tillägg, eller hur? Och det här ska vara en praktikplats. Nej. Tänk Svartenbrand. Tänk Svartenbrand. Peter. Jag kom på när vi pratade om Trollhätteborg igår. Ja. Så här att det finns en sån park de har där de sätter upp stjärnor över kända Trollhätteborg. Undertecknat finns med där. Men... Då frågar de mig i tidningen så här, vem saknar du?
Det finns ju en Trollhättebo som är verkligen satt Trollhättan på kartan. Ja. Clark Olofsson. Okej. Inget A där, nej. Den sitter nog väldigt djupt. Det är som min farsa på, liksom... Du börjar på tersen. Han sa ju aldrig mycket och... Ja. Han var ju så pass mycket äldre också. Allt han... Några saker har hängt kvar, det är liksom... Ta aldrig lån. Spela aldrig om pengar. Och de sitter kvar. Och där finns också den där arbetsmoralen liksom så här, att... Gå till jobbet och gör ditt jobb. Det är arbetsmoralen sitter i, det är Trollhättan. Trollhättepojken, vad är det de säger? Du kan ta pojken från Trollhättan, men inte Trollhättan ur pojken. Utan drömmar och ser solen just gå upp. Det är fantastiskt att vi sitter här i hela Nackareservatet. Vi ser inte en käft. Vi ser inte en jävla människa. Men nog fan, den enda människan med hund ställer sig naturligtvis mitt i bild. Men låt han, det är väl okej. Ja, men det är sådär. Det är bara charmigt tycker jag. Men det är så här. Nu ska vi ta en sak som du kan göra. Klappa, tagning 19. En sak som är bra, som är just det här, du sa att här syns en man i bild. Ja. Så what? Och det är som i studion, att någon spelar någonting som kanske inte var tänkt, kanske sticker iväg lite grann åt ett håll. Men sen när man lyssnar på det, det här är kanonbra. Det är så här, lyckliga olyckor. Mm. Lyckliga olyckshändelser, det tror jag på. Men du ger ju inte mycket utrymme för dem i det tempot du jobbar i. Jo, men det är det jag gör. Ah, det är precis det jag gör. Okay. Om vi hade tagit, så här, lyssna nu. Ja, ja. Om vi hade gjort så här att vi hade tagit, spelat låten, säg 30 gånger och tagning 30. Då är ju alla, jag är övertygad att de flesta är då fast i sina mönster och hittat att det här lät ju bra. Mm. Och sen så blir de mer och mer fast. Och då blir det skådespeleri och alltihop. Mm. Jag definitivt vet att som sångare, då har jag redan fastnat i hur jag vill sjunga. Och så hittar jag vissa så här gullegrisar i vissa fraser. Ja, det lät ju bra förra gången, det tar den här gången också. Men du är inte dumt att fråga om att jag sjunger låten längre. Då skådespelar jag låten. Mm. Det är en helt annan sak. Därför lämnar detta utrymme för första tagningen, högst andra tagningen, live. Då lämnar det utrymme för de här lyckliga olyckshändelserna. När inga tårar längre faller, när alla tårar tagit slut, och jag ritar krummelurer och en magisk målarduk. Ja, jag tror jag var en älskar. Pinne. Ja, det är så sällan som det sker. Åh, när inget händer, som i ögat av en orkan. Bara en sekund i sänder är den bästa stunden på dagen. Bästa stunden på dagen är den bästa stunden på dagen. Bästa stunden på dagen.
bara laga ett ställe. Men du var snygg i sista där tysta versen, det var lyriskt. Det här är problemet, det blir alltid så här svamligt när vi börjar. Nej, men det blir inte, alltså någonstans så mitt i det här, mitt i den här sörjan finns det lite guld. Finns det lite guldkorn, alltså. Någonstans. Kommer inte ihåg hur ackorden var. Ibland blir det inte bättre sen. Ingen solsken efter regn. Ibland finns det ingen tröst att få. Och allt runt omkring bara pågår ändå. Den nakna sanningen hittar ändå hit igen. Den nakna sanningen, det är så svårt att möta den. Ibland finns det inget lyckligt slut. Inga änglar viskar vägen ut. Och så vidare. Det är en sak som jag skrev, om jag ska gå in på texten, som just det här att i alla filmer, inte alla filmer, men i många filmer, i en del filmer, i en del låtar man hör, så finns det här, det kommer att ordna sig, det kommer att bli bra. Du är aldrig ensam. Ja, du vet, det där temat. Och de här senaste årens erfarenheter jag har gjort är att ibland så blir det inte bättre. Det blir inte bättre sen. Ibland ordnar det sig inte sen. Det är faktiskt så. Och det är ju ett ganska bittert piller att behöva svälja. Det låter ju inte direkt som någon hitlåt som man vill saluföra. Men jag tänkte jag ville skriva om det. Jag ville skriva det. Och just det här att den smärtan du upplever, jag kan inte säga att jag förstår dig. Jag kan inte säga att jag känner, för jag kan inte känna hur du känner. Jag kan inte veta hur du känner. Det kan bara du veta. Men jag kan säga att jag finns här, jag är i närheten. Gör det, Peter, gör vi alltså, hör du mig, Peter? Gör vi alltså ett helt slut som... Ja, jag räknar ut som möjligt. Ska vi köra? Och så får Andreas räkna in. En, två, tre, fyra. Ibland blir det inte bättre sen. Inget solsken efter regn. Ibland finns det ingen tröst att få. Och allt runt omkring bara pågår ändå. Den nakna sanningen hittar ändå hit igen. Den nakna sanningen, det är så svårt att möta den. Ibland finns det inget lyckligt slut. Inga änglar viskar vägen ut. Du kan blunda hårt, vägra och se. Men ibland är det bara så här det är. Den nakna sanningen hittar alltid hit igen. Den nakna sanningen, du måste lära dig att bära den. Det du ser har ingen annan sett. Där du går har ingen annan gått. Den du är har ingen annan varit. Det du har, den nakna sanningen som ändå hittat hit igen. Den nakna sanningen, du måste lära dig att bära.
bära den. Okej, det var väl inte så dumt? Nej, jag tycker det känns spännande. Vi går in och lyssnar. Jag har inte tänkt på det förut, att det är väldigt sällan det sjungs om, skrivs filmer om att det fan inte ordnar sig. Det är jävligt skönt. Ja, och det är kul för mig också, som skriver det, att det känns inte som att jag upprepar mig. Och även om vi sa att ena låten, den låter väldigt Lemarcksk. Ja, men okej. Och det är någonting som jag också, när jag förr om åren gjorde låtar, jag tänkte, shit, det här är något helt nytt. Det här, så här har ingen hört mig förut. Sen kom skivan ut och sa, det låter som du, Peter. Istället för att springa ifrån det så ligger det bra att acceptera att nej, jag låter så här. Det är min röst och det är min tonvärld och mina texter. Så jag får väl acceptera att så här låter jag. Och det var något att säga, jo, och det är roligt det också för när jag har skrivit de här sångerna, att det är vissa ämnen jag inte tagit upp tidigare i texter. Och det här är ett av dem, det blir inte bättre sen. Det är den nakna sanningen. Det finns en annan låt som, nu vet inte jag om de här kommer med på skivan eller inte. Det vet jag inte än, men min hjärna hoppas jag. En låt som handlar om sömnlöshet. Och när det har gått över den där perioden, du ser den där vita tabletten ligga där och vet att nu är det för sent att ta den. Nu är det bara att ligga vaken och tankarna bara mal i huvudet som de jävla hits 107,5 stationer. De bara tjattrar hela tiden så här. Det är inte heller sådana teman som jag har hört i texter. Jag har inte hört det i alla fall. Ibland finns det inget lyckligt slut. Inga änglar viskar vägen ut. Du kan blunda hårt, vägra och se. Men ibland är det bara så här det är. Den nakna sanningen hittar alltid. Den nakna sanningen, du måste lära dig att bära den. Det du ser har ingen annan sett. Där du går har ingen annan gått. Jag tycker det är jättefint det här, jag verkligen har. Så det är bara att rulla in i hans sköna filt och bara spela. Inga konstigheter ens. Jag kanske spelar lite obestämt och sådär ibland, men det tycker Peter är helt okej, så att då får det vara så. Som ändå hittat hit igen. Den har